Ja, jag har ätit människoebbe förut. Tre gånger. Första gången var 150 gram stek. Problemet är med knarkare. Du vet liksom inte vad de har för några sjukdomar. Så då måste jag well done. Vad smakar det då? Alltså är det sött som alla säger? Det beror ju återigen på hur personen har levt. Som en Belgian Blue, har de fått öl och blivit masserade? Eller har de fått äta en så här äcklig foder i en liten... Jag förstår varför vi gillar den här.